välkommen till den här videon. Jag tänkte att detta skulle bli en vlogg. Idag kommer jag bara att vara hemma, men det betyder inte att den här vloggen kommer vara tråkig. Jag ska göra massa saker hemma, jag behöver fixa lite grejer och så. Så det blir en intressant vlogg, så jag hoppas att ni kommer att fortsätta och kolla på vloggen. Innan vi börjar med videon så får ni inte glömma att klicka på tummen upp om ni tycker att det ska bli en rolig vlogg. Och klicka på prenumerera-knappen så att ni inte missar mina videos. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Jag tänkte att jag nu skulle skriva en checklista på vad det är jag ska göra idag. Jag brukar absolut inte göra en to-do-list. Jag gör det typ aldrig, men jag tyckte det var passande idag så jag får allt gjort, för att jag lär ju glömma vad det är jag ska göra också. Jag har nu skrivit klart min checklista. Eller i alla fall det jag kommer på nu. Jag kanske lägger till något annat under dagen. Men detta är i alla fall det jag kommer på nu. Så de tre jag skrivit upp är redan klara. Det är att ha svenska lektion, bädda sängen och fixa thumbnail till den senaste uppladdade videon. Det har jag gjort. Sen så ska jag ha historia lektion, engelska lektion, dans. Och jag ska göra idrottsuppgiften samtidigt som jag gör dansen. Sen efter det så ska jag byta lakan till min säng. Det var nämligen så när jag bäddade om för jullakan i min säng så hade vi inget lakan som jag kunde byta till. Eller jag ville ha grått lakan och det hade vi inte till min säng. Så jag beställde det och det kom i måndags. Så jag... ska byta det, jag har inte gjort det tidigare för att det tvättades igår. Så jag ska byta lakan. Och så ska jag slå in Jag ska slå in Andreas paket, julklapp. Jag har inte gjort det och vi ska ge det imorgon. Så ja, jag ska slå in det. Och så det sista jag har skrivit är skriva julkort. Nu så ska jag snart käka lunch, så... just nu ska jag inte göra någonting. Jag ska... nästa sak jag ska göra på listan är historien. Historien. Nu är min engelska lektion slut. Så jag kan bocka av historia och engelska från min lista. Nu tänkte jag att jag skulle ta och byta om till träningskläder. Har jag då dansat så jag kan checka av den. Och så har jag även gjort idrottsuppgiften. Nu tänkte jag att jag skulle börja med att skriva julkorten. Sen tänkte jag att jag skulle slå in Andreas paket. Och sist så tänkte jag byta lakan i sängen. Jag tänkte att jag skulle slå in denna i presentpapper.
För att detta är ju själva presenten. Så det vill jag slå in i presentpapper. Sen köpte jag en sån här påse från Lagerhaus. Så tänkte jag att jag skulle lägga in allt godis och själva julklappen här i. Och sen lägga lite papper över så att man inte ser. Nu har jag bytt lakan, slått in Andreas paket, skrivit julkort. Så nu tänkte jag att jag skulle öppna min adventskalendrar. I den andra vloggen jag har i december och i denna julserien så öppnar jag också mina två adventskalendrar. Om du inte har sett den så är det bara att klicka på i:et eller gå i beskrivningen och klicka på länken där. Jag glömde att öppna min chokladkalender igår, så jag tänkte jag skulle öppna en lucka nu, alltså gårdagens, och sen ska jag öppna min sminkkalender och sen i slutet ska jag jobba. Jag öppnar den sista av denna. Här är den nionde. Det är en julgranskula! Nu ser jag ju att det är en snögubbe. Jag såg inte det innan, okej. En snögubbe. Nu tänkte jag då öppna min adventskalender som jag har från Benefit. Här uppe har vi den. Här vid. Jag tror att det är mascara. Det känns som att det är mascara. Det är en 24-hour brow setter från Benefit då. Nu ska jag då öppna dagens lucka i chokladjulkalendern. Här nere med guld är 10. Okej, det är en till som ser ut som en julkula. Idag var det en julkula med lite streck så här. Jag tyckte den var väldigt fin. Och det är mörk choklad. Det sista jag har gjort är att vlogga det materialet jag hade i denna vloggen. Sen har jag också ätit som ni har sett. Men nu tänkte jag att jag skulle avsluta vloggen för att jag ska sova nu. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det så får du jättegärna klicka på tummen upp så att jag vet att du tyckte om denna videon. Så kan jag göra fler vloggar i framtiden. Du får absolut inte glömma att prenumerera så att du inte missar mina videos. Och klicka på klockan så du ännu en gång inte missar mina videos genom att få en notis när jag släpper en ny video. Du får ta hand om dig och så hoppas jag att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!